Jaha, dagens match mot Lidingö, IFK Österåker mot Lidingö i Rölingby, 17 mars, blev väl inte riktigt som vi hade tänkt oss. Dels hade vi ingen domare, så att matchen kom igång väldigt sent. En av våra assisterande tränare dömde matchen. Sen blev det en förkortad match eftersom matchen blev försenad. Så det blev 2 gånger 30 minuter istället för 2 gånger 45. Sen strulade tekniken med inspelningen här, så att tyvärr så missade vi jag första minuten av matchen. Så att vårat mål, matchen slutade 1-1, missade jag. Dessutom så saknades det ljud, en sladd åkte ur. Så att första minuterna så har ni inget ljud. Jag upptäckte det, jag tog en stund innan jag upptäckte det. Så jag har lagt på lite musik istället. Nåväl, det här är ju en träningsmatch, så det här var en träningsmatch både för våra tränare och våra spelare, men det är väl också i någon mening en träningsmatch för mig som försöker spela in dessa matcher. Låt oss titta på matchen. We'll be right back.
Thank you.
Oh,